I kväll här hos oss i tvåan så fortsätter Dokument inifrån med sin serie om kommunismens historia i Sverige. Kvällens del handlar om de interna splittringarna och slitningarna. Det börjar 22:10. Men nu ska det bli dokumentär. Frilansfilmaren Staffan Winberg lärde känna Sonja Malmberg för ungefär 50 år sedan. Då var hon begravningsentreprenör i Filipstad, något som hon arbetade med i dryga 60 år. Men hennes ovanliga liv, det började redan när hon var liten. Hon var ett egendomligt barn, det säger hon själv. Och hon är född i en likkista. Jag var ett egendomligt barn från början. Ensam, inga syskon. Och när min pappa frågade mig en jul om jag ville ha en bror eller syster, så sa jag att jag vill inte ha någon, jag vill ha en fölunge. Du får göra en fölunge. Och det fick jag inte. Istället så köpte han konstiga roliga leksaker åt mig, och en dag kom han hem med denna figur. Vi var nog lite lika på något vis, konstiga bägge två. Ska jag slå 64405? Ja. Men då säger jag till, då gör vi så här att jag slår 023 nu. Mm. 64405. Så var det, ja. Det är det sexan då. Ja, det är fyran. Och 44005. Fem i mitten. Det låter nästan makabert, men jag är egentligen född i en likkista. Min far och mor hade begravningsbyrå i Haga i Karlstad, och där föddes jag 1908 på Menlösa barns dag. Mina leksaker var likkistor som fanns på lagret i en trappa upp. Och där lekte jag kurragömma med mina kompisar. Det var klirde. Jag som trodde jag skulle träffa Rune Pär. Det var en underlig fyllning. Har jag en signal så konstig. Var är du, Rune Pär Olofsson? Jag vill ju prata med dig och tacka dig för boken jag fick igår. Det är väldigt underliga ljud. Han har kopplat av telefon. Underligt. Vad har du för signal? Ja, det är bara det som är näktergal. Det är fåglar i... Är det telefonsvarare? Hallå? Vi ska se om det kommer något. Hallå? Hallå? Hej? Var är du, Rune Pär? När jag var 5 år träffade jag Sonja för första gången. Hon körde Sveriges mest omkörda bil, kallad Grålle, fram och åter mellan Filipstad och Brattfors, varje morgon 8:00. Med bilen full av postsäckar.
Jag sprang ut till stora vägen och åkte med henne sista biten. Inte för att hjälpa till med postsäckarna, utan för att få prata mord, kidnappningar och olösta kriminalfall. Vi var lika ointresserade bägge två av vårt egentliga uppdrag, att tryggt och säkert leverera dagens post till Brattfors. För egentligen var Sonja ingen postchaufför, och ingen vidare chaufför överhuvudtaget. Sonja ägde Filipstads begravningsbyrå, en firma som gick under benämningen Sonja Malmberg i glädje och sorg. Han kom så stilla, stod på sin käpp, och hela hans uppsyn var grå. Den darrar och skälver hans underläpp av frågor han ej kan förstå. Hon levde ju nyss och vi hade så bra. Vi hade ju stuga och allt. Och värmeledning, allt man ska ha. Vi varken frös eller svalt. Vi hade så bra och vi trivdes så gott. Men nu allt sammans slut. Nu säljer jag stugan och det gör jag brått. För ingenting blir som förut. Hon lyssnade, tröstade, beställde kistor, blommor och spelade själv pianot vid begravningskaffet i 60 år. Hon skar ner folk som hängt sig, sopade ihop resterna av de som gått ut i laggen med hagelbössan, och sen gick hon hem och skrev av sig dikter och berättelser. Jag fryser så att snart en vinternatt sig sänker. Och jag bäddas ner såklart allt medan stjärnor blänker. När på min kulle vänner står med blommor och med kransar. De fäller kanske någon tår. Men sen de går och dansar. Och glömmer bort på mig och allt som löftena nu lovar. Men jag fryser och det är så kallt så jag blir skönt att sova. Ja, det är inte enkelt det här, fast det verkar enkelt. Det är en fax på. Va? Det är en fax på. Ja, han har stängt av den då. Det är inte meningen, jag tycker att tala vi honom. Vi får stänga av och hitta på någon. Det är en sån här fax på, vet du. Vad är Hör? Det? Vad betyder det? Det är en sån där som man sänder papper. Du kan skicka ett brev till honom istället. Ja, då får vi gå ner till Ingebror och skicka det, för han har en fax. Ja, god, det är kanske det du har fått ett svar på din telefon. Vi ska se här nu om det är samma. Så där satt vi, Sonja och jag, och skrämde upp oss med att prata om Olle Möller, Tumbatarsan och andra skummisar. En dag tog Sonja upp en lyftare och berättade glatt om innehållet i säckarna som låg i baksätet. Han sa inte mycket, svarade knappt på tilltal, men passade bra in på beskrivningen av en förrymd fånge som efterlystes senare samma dag. Inte visste Sonja att hon åkte omkring med värdesäckar och inte fick låta någon åka med i bilen, vare sig lyftare eller femåriga pojkar. Vi körde ovetande om det mesta rakt genom 50-talet ända in i 90-talet. Vi har snöväder här idag. Det är den 12 november 1996. Och då ska det vara sånt väder. Det gör inte mig så mycket som håller mig inomhus, men ni som bor på landet har lite svårare, förstår jag. Så har ni andra fördelar som inte jag har. Ja, så är livets gång.
egentligen så är livet ett ljusdjur. Fast därför det jag hittar på. För livet är en strid och striden är en kamp. Och kampen är en häst. Och hästen är ett husdjur. Alltså är livet ett husdjur. Så har vi konstaterat. Dumt och roligt. Så dumt så det är roligt. Jag hade ju nog planer på som ung att jag hade velat bli småskollärare. Men det fanns inget val på den tiden. Man skulle hjälpa far och mor. Och på det viset kom jag in i begravningsbranschen. Jag lärde mig gud och tack och lov genom hur jag skulle ta emot de sörjande som öppnade dörren och skulle ordna för sina käras bortgång. Jag kände när de öppnade dörren hur jag skulle möta dem. En del ville bara ordna sina praktiska bekymmer kring bortgång utan någon kär. Och andra ville tala 10 år tillbaka och tala om vad doktorn hade sagt och inte sagt och hur de har blivit skötta och för sina sjukdomar in till döden. Vi hade på den tiden ett släkt upp som vi kallade de våre. De var rätt speciella. Men inför döden hade de en oändlig stor respekt. En anhörig anförtrodde mig en gång att när någon dör, då är det nog att den ska göra rätt för sig. För annars så slör det i dörrar och går på vind. Det är viktigt detta, sa han. De flesta på den tiden dog i sina hem. Och dit kom vi då med våra kister och jag svepte dem. Och sen var det andakt kring kistan. Prästerna hade mött upp och vi läste och vi hade ljus tända och de sörjande var med. Det var en högtid som jag känner som den största predikan jag har fått genomgått genom livet. Sonja har tagit hand om någonting för oss alla. De som dör bort ifrån oss. Ingen vet väl vem som svept vår mamma i kistan eller rakat och kammat pappa för sista gången. Trotjänaren i byrån hette Gustav Örn. I 50 år stod han till knäna i hyvelspån och gjorde kistor. Hemma i köket drog han ett streck på murstocken för varenda en. 5 000 blev det till slut. Och åren gick snabbt förbi. Innan jag förstod vad som hänt lekte min egen son bland kistorna i Filipstads begravningsbyrå. Sonja satt kvar där bakom sitt skrivbord. Hon var liksom evig. Skratten blandades med gråten och folk undrade ibland om allt stod rätt till i firman. Och Sonja diktade vidare. Märkliga historier ur verkliga livet. När jag tänker tillbaka på minnenas bok så är det särskilt en episod som jag känner för. Det var sent en kväll vid 10-tiden som min telefon ringde och det var doktor Frambäck som bad mig ta med likbilen och åka till Västra stationen för att hämta en Mrs. Andersson, en kvinna ifrån Nebraska
som låg död i väntrummet. När jag kom fram där så möttes jag av ett myller av människor som såg så underliga ut. De var målade. Och reseledaren som kom fram till mig hade eldröd mun och rosiga kinder. Och jag undrar, vad är detta? Men förklaringen kom. Det var ett tåghem som gick mellan Göteborg och Oslo. Och det var egentligen dollarmiljonärer från Amerika som var på den resan. Bland resenärerna fanns en Mrs. Anderson från Nebraska. Och enligt tidtabellen så skulle tåget passera Filipstad och göra ett uppehåll här på 6 timmar. Och då beslöt reseledarna att de skulle ställa till maskeradbal. Men tåget var ju för trångt till att ha bal. Och därför så beslöt de att göra detta i väntrummet på Västra station. Till tonerna av Glada änkan som spelades på resegrammofon så bjöd reseledaren upp Mrs. Anderson. Men plötsligt fick hon en hjärtattack och dog i hans armar. Det blev naturligtvis panik och där låg hon nu på golvet med en presenning över sig när jag kom för att hämta henne. Så kom det ett telegram från rederiet i Göteborg att de fordrade erforderliga papper. Och framförallt så skulle de ha balsamering på Mrs. Anderson. Det blev också ett bekymmer, för här fanns ingen annat än en lasarettsvaktmästare som kunde utföra det. Läkarna gjorde det inte på den tiden. Han hjälpte mig i alla fall och vi möttes vid bårhuset och jag följde med honom in. Och såg hur han öppnade buken och lade i saltvatten och spolade tarmarna, lade tillbaka och sydde ihop. Men jag kunde ju bara titta på, jag förstod ju inte alls vad han gjorde. Sen kom återigen ett telegram ifrån Gripsholm, ifrån rederiet, att de skulle ha ett intyg på balsameringen. Och då visste jag inte varken ut eller in. I min förtvivlan så ringde jag upp doktor Frambeck. Jag kom upp så han ska jag försöka. Han skrev ut det på engelska. Men sen kom vi till det där passet att det stod legitimerad läkare. Och då tittade han på mig och sa att ja, det kan inte jag skriva på för jag har ju inte balsamerat henne. Vad gör vi då? Ja, försök, sa han till mig. Och över raden där på legitimerad läkare så skrev jag utan någon tanke Sonja Malmberg. Detta skickades till rederiet och vi hörde gudskelov ingen klagan därifrån. För tredje smultron på strå. Det var min barndoms lyckliga år. Nu är jag långt därifrån, men jag minns det som var det igår. Nu tredje jag suckar och tårar på sorgens och saknadens strå. Nu står jag vid sörjande bårar och försöker min nästa förstå. Kan hända det hjälper så lite, men lyssnar jag lärt mig mest. Och hört att trots vardagslitet så var de strävsamma åren bäst. Vi kom.
can't think that age, you know. The little boy is called his father. Name something, one name, baby. Rico. Rico, come on, Charlie. Rico, don't get funny. Rico, come on, Charlie. Rico. Jag står och tittar på ett porträtt. Det är min farmor. Henne har jag aldrig sett. Och min farfar, okänd enligt kyrkans bok. På det svaret blir jag heller inte klok. Jag får inga svar varifrån han kom, min egen far. Men ett svar har jag själv. Han var rolig och snäll, med huvudet på skaft. En bättre pappa nog ingen haft. Ja, du pappa, du såldes på auktion vid 5 års ålder. Du såldes till den lägstbjudande. Något som egentligen Sverige borde skämmas för och inte kännas vid. Året var 1875. Den gamla goda tiden var blott en myt. Där fanns inte plats för rikedom och skryt. Fattigdomen var stor och det gällde en och var. Det jag hört berättas av min egen far. Han såldes på en auktion. Och genom hela livet, det minnet han behöll om hur han kände det när klubban föll. När jag ser mig tillbaka i mitt yrke som begravningsentreprenör så har jag lärt mig så mycket. Jag har lärt mig att lyssna, vara ödmjuk för andras sorger. Och jag har lärt mig att inte klaga för egen del. Jag vet att det är bara jag själv som kan hjälpa mig. Och det finns ingen annan som kan göra det. Det ligger för mig en jordfästning där prästen berättade om en tänkare som vid sitt skulle fira guldbröllop med sin hustru efter ett lyckligt samliv i många år. Hon somnade och sov gott, men han kunde inte sova. Så vände han sig om och så sa han: vem är du som ligger vid min sida? Detta har lärt mig, och jag har tänkt på mycket, att i själva verket till slut så är det bara vi själva. Hur rikt vårt liv och samliv har varit, så är det bara vi själva till slutet. Och det har gjort mig ödmjuk, och framför allt så har jag aldrig kunnat klaga och överfört mina bekymmer på andra. För jag vet att det är bara jag som kan hjälpa mig själv. Och det tackar jag för. Att jag har fått upplevat.
En dag sa Sonja till mig: döden är jag inte rädd för, men förspelet. Hjälplösheten, utlämnandet, det är det som är svårt. Gråt ej över det vi begrava. Gråt över de levande begravda. Den vi livet glömt bort. Lever hon? Frågar vi undrande helt kort. Själv sitter hon glömd i en korridor på långvårdsavdelning 37. Och inga besök hon får. Det hinner vi ej. Jag och du. Men om vi stannade upp en sekund och tänkte på dem som väntade, då visste vi att i nästa stund är det vår tid att sitta och längta. Jag har så svårt att förstå mig själv. Än är jag som en brusande älv, som en stridig fors. Och då vill jag bara leka och slåss. Men sen kan jag utan en åre dra fram en lugnare påre. Jag är så svag till kropp och själ, men jag vill så väl. Jag vill så gärna visa mig som en leende Mona Lisa. Men jag ser för var dag som går att allt mindre jag förmår. Nej. Vad sa du? Kan du ta bort det här? Ta bort allt som är tokigt. Är det slut? Ja.